I samarbete med Quattus Media, Resursbank och Solid Försäkring. Står vi här med assisterande tränaren Andreas Lind efter en snöplig, onödig och lite märklig förlust borta mot Borås med 5-1. Vad var det som hände, Andreas? En riktig genomklappning. Fullständigt usel insats. Var med oss 1-0 lite turligt efter första. Snackar ihop och kommer överens om att vi ska gå ut och ändra på detta. Och sen går vi ut och gör en ännu sämre andra första halvan. Ligger under med 4-0. Eller släpper in 4 mål, alltså står 4-1. Kommer aldrig in i det riktigt. Alltså när man sitter och tittar på läktaren, som det är det som du säger, det är en genomklappning. Det är nästan ingenting som fungerar överhuvudtaget av det som brukar fungera. Powerplay funkar inte. Backarna verkar nästan vimsiga och på något vis så känns det som att vi verkligen saknar de 3 ordinarie backarna som är borta nu. Samtidigt som kanske backarna gör dålig match och forwards visar sig inte när de ska komma ner och visa. Det är mycket ryggar. Sen framförallt så kämpar vi inte. Alltså, det har ju varit lite vårt signum att vi kämpat 60 minuter. När vi tar några poäng och det gör vi inte överhuvudtaget. Jag antar att det blir en hemläxa på detta och att på fredags hemma så kommer vi få se ett taggat och revanschsuget HHC. Det verkligen hoppas. Ja. Då ses vi i Olympiarinken med lite gladare miner. Gör det. Tack.